Men sen är det ju integrationen, det där Åkesson är så fullständigt verklighetsfrånvänd. Jag förstår inte hur du ska... Jo, men nu sägs det, nu har vi ett antal människor här som har fått asyl. Då säger Åkesson att de ska inte ha några bra möjligheter att ta sig in i samhället. Låt oss skära ner på alla möjligheter så att de kommer in i arbete. Ja, men ska de då gå på bidrag istället? Jag tycker att alla som kommer hit ska snabbt in i arbete. Och nu har vi halverat tiden för nyanlända att komma och arbeta, och vi ska fortsätta göra det. När du tar bort alla de åtgärderna, Åkesson, så kommer de alla nyanlända att tvingas gå på socialbidrag. Är det en bra lösning, tycker du? Kort replik, sen ska vi vidare. Det går inte att ha en kort replik på det där, därför att det är så fruktansvärt verklighetsfrånvänt. Stefan Löfvens enda lösning på att man under decennier har fått en ansvarslös politik, tagit hit hundratusentals människor som inte har en möjlighet att bli en del av det svenska samhället. Sen så hittar man på olika subventionerade jobb och så sätter man dem i det. Sen inser man att det leder inte till riktiga jobb. Då hittar man på nya subventionerade jobb. Och det kommer inte heller att leda till riktiga jobb. Det är det som är er integrationspolitik. Jag tror på riktiga jobb. Jag tror på att de människor som har kommit till vårt land och som tänker stanna här permanent, de ska in i samhället på riktigt. Inte genom olika typer av stödåtgärder som både den blåa och den röda regeringen nu har ägnat sig åt i massa år. Utan det ska till riktiga jobb, riktiga satsningar på riktiga jobb. Stefan Löfven, inte låtsas jobb som skattebetalarna står för.